här då. Okej. Det här är chick ass. Och Elinor ska nu åka ner i diket på en skateboard. Nu kör vi. Okej. Igen. Okej. Andra gången. Andra gången. Vad är det då? Jag kör. Det här är chick ass. Och Elinor här åker ner i diket på en skateboard. Och igen. Igen. Tagning. Två. Oh my god. Nej. Det var bättre.